Visste du att det nu finns en lösning som gör att det aldrig varit säkrare att resa kollektivt med dina barn? SitSafe är en integrerad barnstol som enkelt monteras av bussbolagen i deras bussar och ser till att ditt barn därför alltid sitter säkert när du färdas i trafiken. SitSafe tar ingen extra plats i fordonet och är enkel att hantera. Resenären kan ta hand om barnstolen helt själv, vilket förenklar resan för både dig och chauffören. Stolen är en permanent lösning och är fullt integrerad med övriga stolsrader i bussen. SitSafe barnstol används redan idag av flera kollektivtrafikleverantörer och kravställs av fler och fler trafikhuvudmän i hela landet. Vill du veta mer om framtidens barnstol? Kontakta din lokala kollektivtrafik för att ta reda på om ert område har SitSafe-utrustade bussar. Eller besök vår hemsida för mer information om barnsäkerhetslösningen SitSafe. Välkommen till trinort.se.